Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummensson. Idag har vi Weekend League Rewards i vad som kan vara den fetaste Weekend League Reward packöppningen i år. Men innan vi hoppar in alla pack så tycker ni ska lämna en like på den här videon och inte glömma att subscribe på min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. På in och hämta våra Division Rivals Rewards. Det är ju så mycket bra spelare ute nu när det gäller Team of Season. Så att jag väljer att ta untradeable trots att jag bara har rank 3. Jag orkar inte spela Rivals, för det är så jäkla tråkigt. Alltså, och man får inte match. Och det är, vi skiter i det vid den här tidpunkten på året helt enkelt. För Champions Weekend League är avklarad i alla fall. Och vi får 3 spelarval, vi slutar på 28, så vi fick elitet. 2 stycken Team of Season Packet Premium, 2 stycken 100k pack, 125k. Så let's go med första spelarvalet här nu då. Kom igen, snälla. Skämt eller? Jävla Alisson. Jag måste ju ta Alisson för att han är enda valbara här. Alltså allvarligt, kan vi sluta bara få Rest of the World spelare? Vi tar väl Oblak då. Vi tar väl Oblak då. Tredje spelarvalet. För det här alltså. Åh, vad dåligt. Åh, herregud. Fan, det värsta jag sett. Herregud. Vi har ju mycket paket kvar, så vi kan ju fortfarande få någonting riktigt, riktigt fett. Men allvarligt, vad är det för start på den här rewarden? Alltså, inte ens en board i megapaketet. Nej, nej, nej. Italiensk högerbittfältare Candreva, va? Ja, nej. Herregud. Jag vet inte ens vad jag ska börja med det där. Politano var det till och med. Politano, Mariano, nej, bort med er bara. Bort. Sen har vi megapaket igen då. Vi hoppas på att vi kan ha lite tur i de här och bara kompensera det här usla playerpixeln som vi fick. Här får vi en board i alla fall. En board, let's go. Spanjor, målvakt, inte Casillas. Asensio. Ja, 84 rita, det är inte dåligt för inte megapaket. Kan vi se om vi har fått lite truppkondition och sånt där också kanske. Det kan ha varit lite mysigt. Se om vi fick någon truppkondition, vi fick 2 stycken. Dalle. Åh, 6000 coins också. Inte ofta man får det bara sådär, tackar. 50 kopaxen då, vi hoppar in i dem. Kom igen nu då. Inga walkouts hittills alltså. Svagt, mycket mycket svagt. Vad får vi här nu då? Argentinare, Cam, är det Banega? Ja, det är Banega. Jag hoppas på en Di Maria. Är han i nu? Jag vet inte. Han kanske inte är med i allt, men nej. Nästa 50 kopax, let's go, kom igen nu då. Kom igen nu då. Vad är det som händer? Kom igen nu, vi vill ha walkouts. En holländsk, är mittback, är det De Vrij? De Vrij, ja, men den tar vi, 84 rated, nice. Vi är mycket SBC-spelare här bara nu. Vi hade ju förmodligen, vi fick Filip Andersson också, men det är nice. Men det hade nog varit bättre att ha tagit coinsen just den här veckan med de här usla rewards som vi fick nu. Vi hoppar in i de som är tradable och det är de här 200k-paxen och Team of Season Paket Premium. Jag är så spänd på de här Team of Season Paket Premium, för där är det inga Rest of the World-spelare i alla fall. Du får inte walka till 100k-paket heller alltså. Det måste ju få det andra i alla fall. Vad får vi här? En fransk mittback, City, Laporte, 84. Men vi är jävligt förberedda för att göra SBCs. Jag kommer göra in gäster i alla fall. Laporte, andra 100k-packet nu då. Snälla, ge mig någonting. Snälla. Ja då, Walker, let's go, kan få se en blå då. Nej. Belgisk mittback. Aldrig för 11. Alldeles för det, 87 rated, inte alls illa pinkat. Inte alls dåligt. 87, och så fick vi stycken 4 stycken 84. 2 stycken 83 med både Balotelli och Kim Wempe. Det är riktigt, det här var ett riktigt bra 100k-pack. Shit, herregud vad bra det här 100k-packet var. Vi får även Kepa, vi fick 5 stycken 84 i ett 100k-pack. Wow. Den var rätt sjuk faktiskt. Den var riktigt, riktigt galen. Herregud. Men vi har ju som sagt de här Team of Season paket premium. Det är här vi kan få tjäna lite coins. Och då hoppas jag verkligen att vi gör nu, snälla. Jag vill inte se någon jävla Alisson här nu. Bara snälla, snälla, snälla.
Nacho! Let's go! Yes! Jag hade tyckt att köpa honom för jag verkligen ville spela med honom. Men Sancho, let's go! Jag har ingen aning om han är värd. Men det där är ett fruktansvärt jäkla nice kort. Woo! Kan vi ha fått någonting mer från det här packet då? Oblak och Kimmich. Men Kimmich är ingen aning om hur mycket han är värd. Men lite... Okay. Oblak är inte så mycket värd. Sancho, kolla de här staten. Det enda som är jobbigt med honom är att han har 72 kilo. Så att den måste vi få upp på något sätt. Men alltså kolla på det här kortet, vad är det värt? Ja, det är en 8-900k. Galet bra. Det där är jag väldigt, väldigt nöjd med. Som sagt, annars är han grymt bra. Bara 3-star weekly med 5-star skill mode. 0-0, det är helt sjukt. Men honom kommer jag använda i en weekly här framöver. Med att länka honom med Royce och Witzel. Som vi kanske kan få packa i det andra Team Season paket premium. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Snälla. I Quagliarella. 96 också va? Ah, inte alls illa. Ingen aning vad han är värd. Vi får se vad vi har bakom. 3 Oblax fick fyra alltså. Nej, det där var ingen vidare paket. 3 Oblax fick fyra. 3 Oblax. 3 Oblax. Nej, jag var riktigt illa. Sarabia också. Bland de sämsta. Men fick Sancho. Så att jag är väldigt, väldigt nöjd över det i alla fall. Så att med resten i det här packningen var ju ganska skit. Men jag får tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ge en like och att subscribe på min kanal. För mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Ha det så bra. Ciao.